Han heter Rickard Silva egentligen, men vi kallar ju honom för Swingfly. Och här står jag med Swingflys tjej Katri och eran gemensamma frukt av er kärlek, får man säga, Cameron. Ja. Ja. Du, det sägs och har stått i tidningarna att Swingfly har tatuerat in Melodifestivalens logga på kroppen. Ja, det har han. Har han gjort det alltså? Ja. Var sitter den någonstans? På handen, här. På hand. Hur kommer det kännas för dig att leva med den där loggan resten av livet? Det är ett härligt minne, ja, tycker jag. Du, sen bor ju ni i Stora Mellösa, utanför Örebro. Det är 800 invånare. Han är från Brooklyn. Ja. Hur klarar han det där, Swingfly? Ja, det är en stor kontrast, ja, men det är det som sätter färg på livet. Du vet ju vad, om ett antal år så kommer den här killen att vara med i Melodifestivalen. För han sitter med läppglans redan nu, Cameron, eller hur? Ja. Det kommer bli en riktig Melodifestivalkille där. Frågan är om Düsseldorf är redo för en rappare. Snart får vi svaret. Låten är skriven av...